Inka Korsets second hand, eller vita möbler som det heter nu, i Färjestads hamn. Och här inne har vi Kjell Samuelsson med fru som driver det här stället då. De är ju kända från 60-talet kanske, 70, 80, 90 i den kristna kretsen då, med sånger och möten över hela landet. Så snart, här har vi Kjell här bakom, han välkomnar nya kunder. In och titta lite, så snart kommer vi ta några ord med han och frugan. Hallå där ute och välkomna till jbtmedia.se, och idag är jag på Öland, närmare bestämt i Färjestads hamn, och här kanske ni ser ett känt eller bekant par sedan långt tillbaka. Vi har ju med oss Kjell och Sari Samuelsson, och de är ju kända i musiken, kristna musikvärlden, och men nu även är lite mer, ja, vad är det egentligen ni håller på med här på Öland? Ja, för det första så bor vi här i Färjestaden sedan nästan 30 år tillbaka. Ja. Och sen de senaste 6 åren har vi arbetat med att ta hand om framförallt gamla klassiska möbler, renovera och fixa det som behövs, måla dem vita, göra dem attraktiva och ge dem ett nytt liv. Och det är lite miljötänk bakom. Mm. Och sen tycker framförallt Sari att det är jätteroligt att måla gamla möbler. Hon är lite konstnärlig av sig, inte så lite heller. och vi har precis flyttat, sedan en vecka tillbaka är vi här nu i Färjestadens hamn. Vi har varit i 6 år uppe i industriområdet och lärt oss en hel del. Mm. Nu har vi flyttat hit till en lite mindre lokal, men ett väldigt, väldigt attraktivt läge. Alldeles vid stranden och vid den lilla båthamnen. Ja, jag är ju, eller familjen har passat på att åka hit, och vi har ju sett att det är en väldig tillströmning av folk. Det är nog flera hundra per dag som är i området. Ja, man kan säga att det här är nog Färjestadens vackraste, mest attraktiva område. Mm. Så jag är väldigt lyckligt lottade att vi kunde få hyra den här lokalen. Mm. Blå huset, och när man väl kommer in så ser man att det är inte bara ett blått hus, utan det är ännu mer ett vitt hus. Ja. Nästan alla våra möbler är vitmålade. Ja. Och det loggan, eller varumärket, heter Vintage Vita Möbler. Ja. Ankarkorset är egentligen en stiftelse, ja, just det, som jag bildade för 20-25 år sedan. Och tanken var då att när jag var ute och turnerade, som jag gjorde rätt mycket, så gjorde jag insamlingar för olika välgörande ändamål. Mm. Jag gjorde mycket samarbete med Hoppet Stjärna. Mm. Insamlingar för deras arbete på Haiti. Mm. Och jag har stöttat deras arbete även senare. Och så då på grund av krigen i Syrien, mm, så har jag också gett bidrag till en kyrka i Aleppo som blev sönderbombad. Ja. Nu gör vi allt vi kan för att generera ett överskott här, ja, i det här arbetet, ja, som ska gå till samma ändamål. Ja, sen har vi också då fått kontakt med mycket flyktingar och mycket romer, mm, som håller till runt omkring här, och vi har gett dem väldigt mycket stöd, mm, inte bara ekonomiskt utan även praktiskt på olika sätt. Mm. Evangelisation också, ja, till de här utsatta. Det blir ju så med en sån här affär att det kommer in folk, inte bara för att handla, utan många kommer in för att prata. Mm. Många som känner igen mig och Sari sedan tidigare och, mm, sätter sig i andra sammanhang. Och så kommer in för att bara prata livet eller vardagliga saker. Ja. Kanske berätta om bekymmer eller glädjeämnen. Så vi får få en kontaktpunkt även på det planet för ganska många människor. Mm. Ja, och här är det som sagt väldigt många. Mm. Men vi har ju märkt av att det är väldigt lugnt och trevligt, det är barnvänligt, det är äldrevänligt om man säger så, för alla åldersklasser. Ja. Väldigt trevligt område. Ja. Så ni har hittat den perfekta punkten. Ja, ja, det kan man säga. Det är en fantastisk strand här strax intill. Mm. Ja. Och långgrunt, mera familjevänlig strand kan man inte tänka sig. Du kan gå 100 meter ut i havet här, ja, och ändå räcker det bara dig till midjan. Kanske dig bara, du som är lång. Ja, jag kom nog bara ner till knäna. Ja. Vi fick gå ut ända till Kalmar, kändes det, ja, som. Ja. De brukar säga att de går på knäna. Det kan du göra här. Ja. Och sen då för den som vill ha lite mera
dramatiskt badande, så finns det piren som går ut där småbåtshamnen. Ja. En färja kommer in här, ja, och där är ganska djupt vatten då. Ja. Så där kan man hoppa och dyka, sportdyka. Ja. Vad har ni för mål med, ni vill vara här nu och köra på här framöver? Ja, i första hand ett år framöver, men vi känner redan att vi trivs här. Ja, vi vill flytta och det hit. Finns ju, som du vet då, en lägenhet i anslutning till affärslokalen. Ja. Och det ska vi väl prova på själva och bo, ja, i alla fall sova någon natt. Ja. För att komma ner, hoppa ner i vattnet och ta en simtur och komma upp och ha en trevlig kväll tillsammans. Ja. Det finns många möjligheter med det här huset och med det här läget. Ja. Så till de som söker på till exempel vad kallas det? Klassiska möbler, gamla möbler och antikt, eller hur vill ni benämna era vita möbler? Ja, det är gamla, antika, vintage, vita möbler. Passar in till de som har ett lite mer, vad kallas det? Det äldre tänkandet, eller? Man kan blanda också. Ja. Gammalt och nytt och mörkt och vitt. Så söker ni idéer på hur man inreder kanske, om du har ett tak eller något boende här på Öland och är trött på gamla IKEA eller nya IKEA-möbler kanske och vill få lite gammal känsla kanske. Mm. Titta in här i Vintage, alltså från Ankarstiftelsen med Kjell och Sari. Och du som ser det här, mycket välkommen till Färjestaden och kom och hälsa på oss här i Färjestadens hamn och i blå huset. Mm. Välkommen.